gånger 5, det är 15. Minus 4 gånger 1, det är 4. Dela med 4 gånger 5, det är 20. Lika med 15 minus 4, 11. Dela med 20. Så detta är första sättet. Det andra sättet är 3. Kanske här. Men jag kommer 3. Dela med 4. Minus. Så minus. 1. Dela med 5. Så denna 4 gånger 5. Jag ska också denna gånger 5. Så den första siffran ska gånger med motsatt sida. Det är så. Gånger 4, då ska också denna vara gånger 4. Så 3 gånger 5, det är 15. 15 minus 4 gånger 5, det är 20. Så 1 gånger 4, vänta, den minus ska vara här. 1 gånger 4, 4. Dela med 5 gånger 4, det är samma sak, 20. Vi tar en av dem, denna, så 20. Så den 15 minus 4, vänta. 15 minus 4, det är 11. Det är samma svar. 11 delar 20. Så sista sättet. Så det andra sättet. 3 delar med 4 minus 1 delar med. Vänta. 1 delar med 5. 4 gånger 5, 20. Dela med 20 delar med 4, 5. Gånger 3, 15. Så den måste vara långare. Och 15. Minus 20 delar med 5. 4 gånger 1, det är 4. Så lika med här. Lika med och lika med. 15 minus 4, 11. Dela med 20. Det var samma svar. Om det var inte samma svar så skulle inte det vara rätt.